Jag vill ju vara en krambjörn och sväva runt på moln. När jag blir krambjörn, då kommer jag må, för då kan jag få någon att må riktigt bra. Och jag vill ju vara en krambjörn som du. Just nu? Jag kan vara solnalle som gör solsken. Och jag är snäll som hjärtegod. Och önskar nalle som är en god vän. Vi blir de lyckligaste i krammeland. Jag vill ju vara en krambjörn, det är min stora plan. Vill bli en krambjörn, jag längtar till den dagen. Vi ser hur de gör, och sen så gör vi likadan. Så vant! Vill inte bli någon kock eller brandman. Vill inte spela blås i något storband. Vill bara bli en krambjörn som du. Jag vill så gärna vara en krambjörn. Jag tänkte att vi skulle kunna tillbringa den här underbara dagen med våra kramkusiner. Himlen är full av solsken. Och spridda skurar. Wow! Hej, skojnalle. Hej. Man skulle nästan kunna tro att du har tappat bort glädjen. Åh, tråkigt nog. Va? Har inte skojnalle skoj? Det måste vi göra någonting åt. Jag vet något som gör susen. En rejäl portion med krambjörnskoj. Jag ber om ursäkt, men jag är inte riktigt på humör. Skojnalle mår ingen vidare. Jag ska ta reda på varför. Om jag följer efter henne så får jag snart reda på det. Buttenalle? Den här är till dig. Lite försiktig, va? Jag ville bara hjälpa till. Förlåt mig, skotthjärta. Men jag är inte riktigt mig själv. Varför då? Det är buttenalle. Jag brukar alltid kunna göra så att folk blir glada. Men fast när jag gjort allt jag kan så är jag fortfarande butter. Jag lyckas inte leva upp till krambjörns idealen. Vi har kallat ihop alla krambjörnar och kramkusiner för att diskutera ett allvarligt problem. Vänta på mig! Problemet är skojnalle. Hon är extremt olycklig. Hon är butter också. Ja, hon är butterare än självaste butternalle. Bästa sättet att göra någon glad. Gör så att de skrattar. Där har vi lekfullapan. Vi får dem att skratta så mycket att surheten helt enkelt försvinner bort. Och jag berättar mina roligaste historier. Vi kan alla berätta historier och skämta. Vi kan spela upp en komedi. Vi kallar den skrattfesten. Det kommer bli så kul att de måste bli glada.
Jag behöver din hjälp, Kjellefanten. Jag håller på att öva inför skrattfesten, men vad är roligast? En eller två pajer? Två pajer är roligast och godast. Perfekt! Det här blir kul! Lukta på blomman nu, springvinen! Vad kul, lekfull apan! Det där kan du ha med i komedin! Myspingvinen, kan du ge de här skrattfestinbjudningarna till Skojnalle och Butternalle? Såklart! Åh, hoppas de kommer! Hej, Butternalle! Jag tror att du skulle bli mindre sur om du låg på ett torrt och fint moln. Jag gillar duggregn. Det passar min personlighet. Om du kommer till skrattfesten ikväll så lovar jag att du får skoj. Jag vill inte ha skoj. Men du måste komma. Jag lovar dig att det blir ett jättelyft. Vi ses senare. Vart är Butternalle på väg? Han är på väg till skrattfesten. Kom inte för sent! Okej, då får vi ta till plan B. Nu ska det bli skratt. Vad som än krävs så tänker jag inte ge upp. Kan jonglering få dig på bättre humör? Ska inte du ge dig någon gång? Nej, för om man verkligen bryr sig om någon så ger man inte upp. Ja, det är klart, Skutte. Tack!
Vilken dag, Butternalle! Nej, för soligt. Det här gör dig glad. Fågelsång gör mig alltid glad. Jag går nu, Butternalle. Men snart är jag tillbaks och försöker få dig att le. Säkert? Ja, och det kommer jag fortsätta med tills du gör det. Du log! Det var ett leende. Vad gjorde jag? Jo, du vägrade att ge upp. Det bevisar att du bryr dig om mig och sånt gör mig verkligen lycklig. Den där musiken påminner om den årliga skolföreställningen. Ska vi ta oss en titt? Då tar vi med oss kramkusinerna. Fort, det är bråttom! Lugna er nu, är ni snälla. Föreställningen börjar snart. Är du beredd, Sally? Jag tror det, fröken. Du ser så fin ut. Åh, det är underbart. Du är verkligen vår stjärna. Stackars Sally. Hon känner sig så ensam. Vi skyndar oss. Men vad är det, Sally? Pappas stol är tom. Han lovade att se mig som ballettprinsessa. Han är nog bara lite sen. Nej, det är han inte. Han kommer inte. Han jobbar hellre än att se mig dansa. Det är säkert inte så. Det är visst så. Om han inte kommer, vad är då för mening att dansa? Snälla Sally, föreställningen klarar sig inte utan sin ballettprinsessa. Ja, vad gör vi nu då? Vi måste hitta Sally! Krambjörns kusiner, ni får gå in och se vad som händer där. Försök att hitta Sallys pappa. Vi letar efter Sally. Jag är ledsen, barn. Sally är lite upprörd. Vi börjar föreställningen så fort hon är tillbaks. Fröken! Usch, kära hjärtanes. Vad är ni för ena? Jag är modiga lejonet. Och det här är kloka tvättbjörnen, vänliga lammet och lekfulla apan. Vi kan inte börja utan Sally. Vi vet, krambjörnarna letar efter Sally där ute. Medan vi försöker hitta hennes pappa. Det är en så viktig dag för Sally idag. Hoppas hennes pappa kommer. Oroa dig inte, fröken. Ni kan nog börja snart. Jag har hittat henne! Jag har hittat henne! Ädelhjärta har verkligen fallit för Sally. Var är Sally? Hon är där borta. Där har vi en ballerina som behöver kärlek. Japp,
Det där är rätt nummer på gatan. Där uppe sitter han och förstår inte att hans dotter behöver honom. Hans jobb ligger ju långt bort ifrån allt. Hej Sally. Vilka är ni? Vi är krambjörnarna. Och vi bryr oss om dig. Det är ni ensamma om. Jag tror inte att det är så. Tänk på alla dina vänner där borta bakom scenen. Som väntar på sin ballerina. De får klara sig utan mig. Vi förstår att du är ledsen. Pappa lovade att han skulle komma och se när jag dansar. Han är ju så upptagen med att arbeta. Men han skulle säkert hellre se dig uppträda. Jag älskar att dansa. Men det blir inte samma sak om inte pappa är där. Jag är säker på att han älskar dig. Han är säkert bara lite försenad. Men varför är han det? Precis som du har ett ansvar inför dina klasskamrater så har din pappa ett ansvar inför sitt jobb. Men vad är det som betyder mest? Det tror jag att du snart kommer få svar på. Herr Jonsson? Vilka är ni? Vi är krambjörnskusinerna och vi är oroliga för Sally. Sally? Känner ni min lilla flicka? Vi gick till skolan för att se henne dansa. Men hon är så besviken över att du inte är där. Det är ingenting jag kan göra något åt. Jag måste jobba över idag. Vet du var Sally är nu? Ja, det är klart. I skolan. Men inte du. Är det verkligen så viktigt för henne? Det är klart det är. Jaha, ja men då hoppas jag att jag hinner dit i tid. Sally stack iväg, herr Jonsson. Stack iväg? Varför då? För att du inte var där. Vänta, jag kan stänga. Nu måste jag gå till Sallys skola. Nej, det gör du inte, herr Jonsson. Jobba klart. Se till att jobba klart. Men snälla chefen, jag måste till min dotters skola. Hon har sin skolföreställning idag. Och du har ditt jobb. Glöm det, Jonsson. Det går inte. Men... Sluta nu. Du har ett viktigt möte imorgon. Det är ditt val. Antingen jobbet, eller... Det var en otrevlig. Nej, den ursäkten duger inte. Det där är bara struntprat. Kusiner, gör klart strålen. 3, 2, 1. Kusinstrålen! Jag undrar, hur mår din lilla trevliga familj då? Ska ni inte försöka få mig gå in igen? Vi kan inte bestämma åt dig, Sally. Det kan bara du göra. Nej, inte jag. Pappa har bestämt åt mig. Kommer inte han så kommer inte jag. Men du är ju ballettprinsessan. Lyckans och kärlekens symbol. Du kanske inte är det nu. Men genom att göra dina vänner lyckliga så kommer du också känna dig lycklig. Ja, jag kanske borde försöka. Så är klar nu, fröken. Mina damer och herrar, elever och föräldrar. Vi ber om ursäkt för förseningen, men nu kan föreställningen börja. Det är en stor ära att få presentera årets stjärna, Sally Jonsson, den underbara ballettprinsessan. Som dansar av hjärtans lust. Ja, det är ett brustet hjärta. Ingen musik i världen kan hela ett brustet hjärta. Men det kanske en pappa kan. Ja! Tyst nu! Sally dansar! Jag undrar om hon sett honom än. Inte än.
Var inte orolig. Snart så. Ser ni vad stolt hennes pappa är? Oj då! Vem är det? Det är herr Jonssons chef! Chefen? Fantastisk dotter ni har, herr Jonsson. Vilken dansare. Uppdraget slutfört. Skaffa en vän är ganska enkelt. Vara en vän är inte svårt. Ja, det finns ju inget som går upp mot vänner. Det gäller bara att man vågar prata med någon. Såklart, och älska någon. Dela med någon. Hjälp någon. Bry dig om. Ge till någon, vad händer sen? Jo, tänk att varje dag och varje kväll, varje stund så kan du få en vän. Man har så kul ihop med vänner. Och kanske laga han din hoj. En kompis hjälper dig att gunga. Du spelar boll och då har alla skoj. Sitt fart och älska någon, dela med någon, hjälp någon.